Så då, va? Ungefär. Ja, jag vet. Ja. Vad är det för fråga? Nej. Lyset blinkade inte. Moderna frågor gör det ofta. Jag får för mig att det var samma slutsignal. Lanten är... Och så sätter jag en kontraring som har lite härdad potential här. Det är inga gängar där. Ja, man måste